Kauppi heter jag, kommer att moderera den här stunden här idag. För en tid sedan så fick Inspektionen för socialförsäkringen i uppdrag av regeringen att titta på Försäkringskassans beslut om assistansersättning. Och det här är utmynnat i två stycken rapporter, en delrapport och en slutrapport. Och idag så har vi Helena Hög här och Lena Birkelöv från Inspektionen för socialförsäkringen här. Och de ska alldeles strax berätta för oss om resultatet av sin undersökning. Efter det så kommer vi ha ett litet panelsamtal med representanter från STIL, jag och IFA här framme. Och det kommer också finnas en liten stund för publikfrågor. Så då säger jag varmt välkomna då till Helena och Lena. Varsågoda. 2005 slog de länsvisa försäkringskassorna ihop med Riksförsäkringsverket till Försäkringskassan som myndighet. Och det gjorde att man tappade en tillsynsmyndighet för socialförsäkringsområdet. Och det ledde så småningom till att det tillsattes en utredning 2007, man såg över det här. Och i juli 2009 så drog Inspektionen för socialförsäkringen igång sin verksamhet. Och vi är ungefär 55 personer som jobbar där. Och utöver en administrativ enhet så har vi då tre analysenheter. Det är enheten för sjukförmåner, enheten för pensioner och övergripande studier. Och sen den enheten som Lena och jag jobbar på, som heter barn, familj, handikapp och tandvårdsförmåner. Och som man ser här då så är vårt uppdrag att inom socialförsäkringsområdet genomföra systemtillsyn och effektivitetsgranskning. Och med systemtillsyn så menas att granska om till exempel Försäkringskassan eller Pensionsmyndigheten i sina interna system för styrning och kontroll säkerställer korrekt och enhetlig tillämpning av det rådande regelverket. Med effektivitetsgranskning så menas granskning om verksamheten helt enkelt fungerar effektivt med utgångspunkt i det statliga åtagandet. Och det kan dels handla om projekt som utvärderar den administrativa effektiviteten hos myndigheterna. Och det kan också handla om utvärderingar och transfereringens effekter på olika mottagare i samhället. Det som brukar kallas effektutvärdering. Och det här görs då för att värna rättssäkerheten och värna effektiviteten i socialförsäkringssystemet. Och det står här att vi granskar främst tre myndigheter. Egentligen är det två som är våra huvudsakliga tillsynsobjekt. Och det är Försäkringskassan och Pensionsmyndigheten. Men i vissa avseenden så kan även Skatteverket komma in. Och det handlar mycket om så här pensionsgrundade inkomster eller SGI då. Och vi är här idag för att presentera ett regeringsuppdrag. Ja, om vi går vidare då till själva regeringsuppdraget. Så är det att vi ska ta fram underlag för att bedöma orsakerna till utfallet av Försäkringskassans beslut om assistansersättning. Och det gäller både nya ansökningar och så kallade tvåårsomprövningar. Uppgiften är också att kartlägga vilka som berörs av avslag och indragning och vilka andra samhällsstöd som ges till dessa personer. Och slutligen så har också uppdraget varit att identifiera och förklara eventuella förändringar under perioden. Och under resans gång så har vi då tillsammans med Socialdepartementet specificerat innehållet i rapporten. Och som nämndes tidigare så har det kommit en delrapport, den kom i december 2012. Och där visades att andelen över 65 år med assistansersättning tredubblades från 2002 till 2011. Det blev också vanligare under perioden att få avslag på ny ansökning eller att få bli beviljad. Indragningen av rätten till assistansersättning ökade något i slutet av perioden. Och det vanligaste utfallet när Försäkringskassan fattade ett beslut var fler beviljade timmar. Och det här uppdraget det avser åren 2002 till 2013. Under den perioden så har antalet mottagare och antalet beviljade timmar ökat. Om man ser på den här grafen då så antalet personer under 65 år med assistansersättning ökar till och med 2009. Och därefter så minskar det något.
genomsnittligt då med 1% under perioden. Men att det totala antalet ändå ökar fram till och med 2011, det beror helt enkelt på att personer som är över 65 år, då är sedan 2001, får behålla den assistansersättning som de hade innan de fyllde 65. Och tittar vi då på beviljade assistanstimmar under den här perioden, så för gruppen som är under 65 år, det är de ljusa startarna, så har det genomsnittliga antalet beviljade timmar ökat med 43% i perioden. Från knappt 84 timmar per vecka 2002 till 120 timmar per vecka 2013. Och ökningen för de som är över 65 år, det beror helt enkelt på att varje ny årskull som kommer in i den här gruppen tar med sig fler timmar än föregående årskull. Jag kan säga också att i den här figuren så har vi tittat på medianen. Vi har också tittat på hur det ser ut om man tittar på medelvärdet istället. Och det visar på samma mönster, men det är då lite högre antal timmar. Ja, om vi då tittar på nya ansökningar. Så på vänster axel där så visas antalet beslut. Och på höger axel så visas andelen nybeviljade beslut. Och det är alltså så att staplarna hör till vänster axel och linjen till höger axel. Och antalet beslut ökar under perioden. Man kan se också att det är en toppår 2009. Och 2013 så var det knappt 2500 beslut som fattades. Och så syns det tydligt här också att från 2008 så är det vanligare avslag än beviljade då i ansökan. I det här uppdraget så har vi också granskat en hel del ärendeakter från Försäkringskassan. Och det är nämligen så att registerdata täcker inte alla uppgifter som behövs för att besvara de frågeställningar som fanns i det här regeringsuppdraget. Och det gäller då till exempel fördelning av tid mellan grundläggande och övriga behov. Men det gäller också beslutsmotiveringar och grunder till avslag och indragning. Totalt har vi granskat 1053 ärendeakter. Och de är fördelade då på beslut från 2002, 2005, 2008, 2011 och 2013. Om vi tittar då på avslagen och på vilka grunder avslag görs, så framgår att det vanligaste både före och efter 2009 är att de grundläggande behoven inte bedöms överstiga i genomsnitt mer än 20 timmar per vecka. Och att personer inte omfattas av personkretsarna, det blir vanligare efter 2009. Och vi har också sett då bland de granskade ärendeakterna att det finns ärenden som rör personer som inte ens omfattas av eller söker för grundläggande behov bland de som får avslag. Tittar vi på beslutsmotiveringarna till avslagen så framgår att den vanligaste motiveringen både före och efter 2009 är att behoven helt eller delvis inte har bedömts vara av grundläggande karaktär. Det minskar dock i andel efter 2009. Och den motivering som ökar mest i andel efter 2009 är att funktionsnedsättningen inte bedöms medföra betydande svårigheter i den dagliga livsföringen. Ja, tittar vi på motiveringen till indragningar då, i den här granskade ärendena, så är den vanligaste motiveringen i indragsbesluten en ändrad bedömning av behoven personlig hygien, måltider och att klä av sig på sig. Av dem så motiveras ungefär hälften med att behoven helt eller delvis nu inte bedöms vara den integritetsnära karaktär som avses i LSS. Och det är ju också innebörden av det rättsfall som ni säkert alla känner till, RO 2009-57, som också nämns i själva uppdragsbeskrivningen som ISF har fått. För de som får ett nytt beslut om fortsatt assistansersättning så är det vanligaste beslutet att man får fler timmar. Som mest 125 timmar mer per vecka. En sjättedel får oförändrad tid och en sjättedel får mindre tid.
Och som mest då så är det en minskning med 82 timmar per vecka. Så ena delen var en ACT-granskning och den andra delen var en LIS-studie. Och så vi har ju då all data från Försäkringskassan om assistansersättning. Och sen så har vi fått data från Socialstyrelsen över insatser från LSS och soldata. Och vi har då de här Försäkringskassan och Socialstyrelsen har då matchat ihop så att vi får då alla personer som har haft någonting, antingen ansökt om assistansersättning, fått indrag, fått beviljat. Så alla de är, och de är då matchade med data från Socialstyrelsen. Och det gör vi då, det är gjort då på individnivå och sen har vi fått det data till oss. Datat är på så sätt det är olika tidpunkter mellan Försäkringskassan och Socialstyrelsen. Så för att se personer som har ansökt eller fått indrag eller fått avslag eller beviljat, för att kunna se att vad har de för kommunala insatser, så har vi tittat då på vad hade man året innan ett beslut från Försäkringskassan och vad hade personen året efter, och sen då för att kunna jämföra de två för att se förändringen. Så att i, om ni ser i rapporten sen, så är, då är det ett år, till exempel 2008, då är det beslutsåret. Det är året beslutet kom från Försäkringskassan, ibland så kanske man har sökt året innan. Men det här är beslutsåret, och sen så tittar vi då på året före och året efter förändringen. Och i de diagram som kommer visas, eller även hur rapporten upplagd, så är det tittat på först vad är det för insatser enligt har personen haft någon insats överhuvudtaget från LSS eller SOL, och så blir det ett procenttal. Och sen så har det brytits ner till att titta på bara LSS, och sen brytits ner en gång till och titta på bara personlig assistans. Så det är så rapporten upplagd. Och så vi tittar då först på bifall, sen avslag och sen indragningar, eller så rapporten upplagd. Så att så kör vi samma presentation här. Så först bifall på ansökan om assistansersättning. Ja, just det, så säger det. Soldata finns bara från 2008, medan LSS finns från 2004. Så därför blir det olika tidsserier på. Så att när jag tittar på här med både LSS och SOL, då är det bara från 2008. När vi tittar på bara LSS, då kan man få gå tillbaka ända till 2004. Och sen så har soldata finns inte för år 2009. Socialstyrelsen har inte det. Och den kvaliteten var så dålig så de ger inte ut det, och de använder det inte själva heller. Vilket är att det kommer saknas lite staplar här och där, men det är på grund av att data saknas. Men de då som fick beviljad assistansersättning, som har ansökt om assistansersättning och får beviljat, runt 60% har antingen LSS eller SOL året innan de söker med assistansersättning. Och året efter så ser vi att det är runt 30, mellan 30-40% som behåller någon insats året efter, och det är oftast daglig verksamhet. Så nu tittar vi bara på LSS, då ser vi att tidsserien blir längre, den blir ända från 2000, den är från 2004, för den ljusa stapeln är ju året innan, vilket är 2004, det var då datat kommer ifrån. Så vi tittar då på, av alla de som får beviljat assistansersättning, så har runt 50% har någon insats enligt LSS året innan de söker. Och året efter så är det då knappt runt 25% som har året efter har kvar. Så de som ansöker om assistansersättning men får avslag, där har vi, då ska vi se, då är det, om vi tittar då på vilka som har, vad de hade, om de hade någon insats enligt LSS eller SOL, så är det runt 60% som har tagit in både året innan och samma år. Men det är inte så stor skillnad mellan de två, det är de två ljusa staplarna. Nej, förlåt, det är den röda staplen som har året före. Så året före så är det runt 50% som
av de som får avslag hade insats enligt SoL eller LSS. Och året efter, samma år eller året efter, det är de två ljusa staplarna, då ser vi att det ökar till runt 60%. Så att det är en större andel som har LSS eller SoL året efter de fick ett avslag från assistansersättningen. Just det, men det är inte en jättestor skillnad som ni ser här. Ja. Om man då tittar på de som söker och får avslag, och nu tittar jag bara på personlig assistans, inte på LSS i helhet, utan bara personlig assistans. Så året innan så var det mellan 10-15% som hade personlig assistans som söker om assistansersättning från Försäkringskassan och som då får avslag. Och året efter de då fick avslaget så är det runt 25, mellan 25-30% som får personlig assistans. Så här ser vi den ökningen som vi såg i förra bilden drivs av ökningen till personlig assistans de flesta får. Så om vi då tittar på indragningarna nu. Det här är alltså indragningar enbart på grund av att grundläggande behov ej överstiger 20 timmar, i genomsnitt 20 timmar per vecka. Och som ni ser så här är tidsserien från det är 2007, året efter, så 2008. Och den svarta linjen, så höger axel, är antalet indragningar. Och de har ju då från runt 50 2007-2008 så har de ökat då fram till 2010. Och från 2010 och framåt så ligger de runt 280 stycken, knappt 300 per år. Och då ska vi se, de insats enligt LSS och SoL året innan så är det någonstans mellan 20-40% har någon slags insats enligt LSS och SoL. Men året efter så ser vi att det är en betydligt större andel som får från kommunen. Och de senaste åren så ligger det runt 80% får någon slags insats från kommunen, antingen LSS eller SoL. Visa den här bilden. Så, nästa bild, då tittar jag bara på LSS:en. Och som sagt, igen kan man se hela tidsserien från 2004. Och då ser vi att i början av tidsserien, den svarta linjen, att det ligger då runt, det är inte så många fall, runt 50 stycken. Och sen har vi en samma ökning. Enligt LSS så ser vi att det är ju runt knappt 80%, så nästan alla de personerna som får indragning av assistansersättningen och får någon slags insats från kommunen, det är från LSS de får. Och den största delen av de som får insats från LSS får också personlig assistans. Vissa fall så är det särskilt boende, men de flesta är personlig assistans. Av de här som får, av de här 80% som får. Och då orsakerna till de här indragningarna kan ju då vara att det är förändrat hälsotillstånd, att de kan inte behöva ha lika mycket stöd längre, att det är rehabiliterade åtgärder till exempel som har hjälpt att man inte behöver ha lika mycket. Eller så kan det vara då sjukvårdande insatser, att man behöver sjukvård istället och då blir det en annan huvudman och då blir det inte LSS-lagen. Och sen så i ett fåtal fall så är det påskriva rättigheter som jag har sett. Slutsatser som vi drar är att de som har störst grundläggande behov också är de som får assistansersättning. Vi ser också att de flesta med indragen assistansersättning får andra stöd från kommunen. Vi har också sett att flera av de som blir beviljade jämfört med de som får avslag har kommunala stöd innan de ansöker om assistansersättning. Och att antalet beviljade timmar per vecka ökar både vid nybeviljande och vid tvåårsomprövningar. Och slutligen så kan vi också konstatera att RO 2009 eller 57 verkar att ha fått genomslag i Försäkringskassans bedömningar, men det är oklart i vilken omfattning. Och anledningen till det är dels att Försäkringskassan själva sedan 2006 stegvis har förtydligat hur de grundläggande behoven ska bedömas och tidsberäknas.
och också att de sedan 2008 har arbetat fram och infört ett behovsbedömningsinstrument tillsammans med Socialstyrelsen. Och vi som har skrivit den här rapporten är då jag, Helena Hög, Lena Bygle och Bessa Sade. Ja, och ni får gärna höra av er till oss om det är någonting mer som vi undrar efter den här sammankomsten. Ja, stort tack till Helena och Lena för den presentationen. Och sen så hälsar jag Sofie från Intresseföreningen för assistansberättigade fram här också i panelen. Cecilia Blank, föreningen Jag. Varsågod, kom fram. Jag. Jonas Franksson, välkommen. STIL. STIL har också gjort en skuggrapport på den här rapporten som vi har fått höra om här idag. Och de kommer att få några minuter extra i panelen här och presentera sin rapport. Slutsatsen från rapporten här är ju att de med de allra största behoven alltjämt får personlig assistans. STIL här målar en ganska svart bild om kraftigt försämrade villkor, livsvillkor för många som har fått sin assistansersättning indragen. Hos brukarkooperativet Jag, där finns medlemmar som alla tillhör den här gruppen med de allra största behoven. Och IFA har ju tidigare uttryckt att rätten till personlig assistans med kommunal finansiering för personer med begränsade grundläggande behov måste fokuseras och förstärkas. Och min första fråga här nu till panelen blir därför, vad tycker ni? Är det de med de allra största behoven som ska få tillgång till assistansersättningen? Var går gränsen? Är det okej med den nya gräns som har uppstått här nu genom integritetskänsliga grundläggande behov? Vem vill börja med att svara på den frågan? Jonas. Ja, om jag får börja med att vara lite personlig, så jag tillhör ju den här gruppen som har fått byta huvudman då. Och det innebär i praktiken för mig att efter 18 års tid så har jag då fått sluta ett arbete. Jag jobbade tidigare som skådespelare, kan jag inte göra längre. Och ungefär en till två dagar i veckan så sitter jag hemma, som jag kallar det, i husarrest. Alltså jag kan inte ta mig utanför min lägenhet. Sitter i underkläder och väntar på att min fru då, som har lite möjlighet, på fredag jag brukar ofta sitta, för de har möjlighet att komma hem och få ge mig lunch, annars får jag äta frukt om dagarna. Och det är en ganska absurdistisk situation att hamna i den situationen efter 18 år i frihet. Och det betyder ju någonstans, det är ju rätt intressant att ISF har ju inte någonstans i rapporten tagit upp FNs konvention för mänskliga rättigheter. Man diskuterar inte heller någonstans utifrån en rättighetsaspekt, utan snarare tar man upp en ganska absurdistisk mening när man säger det bör utredas hur ambitionen om delaktighet ska balanseras i förhållande till en ökad kostnadsutveckling. Det där kan man ju tro att det var lite förvirrat och inte riktigt man visste vad man sa. Men faktiskt är det så att man också tog upp det här i pressmeddelandet som gick ut. Jag märker dock att man inte har valt att ta med den meningen under den här presentationen, vilket kanske är lite märkligt eftersom man valde att ta upp det i pressmeddelandet. Och det är så konstigt, för då är det så här, vad är det man säger då? Ja, vi har inte råd med delaktighet längre. Vi har inte råd med demokrati. Vi har inte råd med mänskliga rättigheter. För det kan ju inte vara så att ISF menar att det bara gäller den gruppen som är behov av assistans som inte ska få rätt till delaktighet. Det man då föreslår är någon form av förtryck, och det kan jag aldrig tänka mig att ISF menar. Utan då gäller det alltså min rättighet som medborgare, min möjlighet till att vara delaktig, min möjlighet att kunna vara pappa, till att kunna arbeta, väger lika högt som Helena Högs rättighet i detta. Det finns ingen skillnad. Vi är medborgare på precis samma och lika villkor som alla andra. Och det här vet Sveriges riksdag, det här förstår Sveriges riksdag. Sveriges riksdag undrar vad man ska göra. Därför gav man det här uppdraget till ISF. Nu pratade vi med riksdagen i förra veckan. En artikel från tidningen Dagen skrevs igår angående det här. Det ledarskribenten som kommer från högerkristet håll tillsammans då med en riksdagsledamot från Vänsterpartiet säger att det här är inte acceptabelt, vi kan inte ha det på det här sättet. Man vet dock inte riktigt vad man ska göra, därför att ISF har inte kunnat komma med ett underlag kring vad är det, hur ska vi kunna utveckla reformen så att delaktighet gäller alla svenska medborgare, för det är det här det handlar om.
Och vi har aldrig sagt att det är tusentals människor det handlar om. Vi har sagt att det rör sig om ungefär mellan, vad vi tror, mellan 300 till 1000 personer. Det är ganska liten grupp personer det handlar om man ser utifrån ett kvantitativt aspekt. Men pratar vi utifrån konventioner, pratar vi utifrån mänskliga rättigheter, medborgerliga rättigheter, så gäller rättigheterna, de fulla rättigheter för varje enskild svensk medborgare. Och detta måste man göra någonting åt. Så det är svaret på min fråga. Det var din fråga. Tack Jonas. Ja, ISF kanske vill svara på det här. Det var två delar i det här. Det ena är Europarådet och Thomas Hammarström där kritik mot att man egentligen inte får dra in existerande rättigheter. Och det finns inte medtaget i rapporten. Och det andra är att ISF har sagt att lagstiftaren bör titta på sambandet mellan delaktighet och kostnadsutveckling. Vill ni svara på det? Vi kan väl börja med att säga att det här är ju som sagt regeringsuppdrag. Så vi har helt enkelt utgått från de frågeställningar som regeringen har bett oss att titta närmare på. Och tagit fram ett underlag där. Så i det så har det helt enkelt varit så att vi har haft att utgå från rådande lagstiftning och rådande rättspraxis. Och inom ramen för det här projektet så har vi nu inte tittat närmare på just FN-konventionen av den anledningen. Och den andra delen är den att vi har fått en tydlig signal från departementet att vi ska förklara förändringar som vi ser. Och vi ser då att en sån förändring är en ökad kostnadsutveckling. Och vi kan inte se att det har att göra med ändrade medicinska behov hos brukare. Utan att det verkar helt enkelt beviljas fler timmar för andra saker. Bland annat extra stöd. Vilket kan vara då ett tecken på en ökad delaktighet. Som vi alla vet är en ambition för den här förmånen. Och samtidigt så kommer det från politiskt håll återkommande ibland synpunkter på att man måste komma till rätta med kostnadsutvecklingen. Jag tycker det är två motstridiga signaler. Av den anledningen så lyfter vi fram det här. Just det. Det finns de också som har sagt att det är väldigt bra att Inspektionen för socialförsäkringen lyfter fram den här frågan och belyser den så att lagstiftaren och politikerna får ta sitt ansvar och känna på den här frågan. Men jag har en liten följdfråga där och det är de övriga behoven som man kan koppla här till att man får fler timmar för sina övriga behov. Hur tänker ni om delaktighetsfrågan i det avseendet? För den allra största ökningen som jag förstår det består till exempel av dubbelassistans och förändrat hälsotillstånd. Tycker ni att ni har sett en direkt koppling till delaktighetsfrågan? Ja, i en del av dem, vi har ju haft en ärendegranskning, en aktgranskning. Och där har vi sett ganska vanligt förekommande att det beviljas mer tid. Även för extra stöd då för olika typer av aktiviteter, alltså en ökad delaktighet. Och det är aktiviteter, mer timmar för aktiviteter, det är det ni tänker generera mer delaktighet, eller? Ja, det tycker vi är ett sätt att mäta delaktighet. Ja, okej. Okay. Tack. Jag tänker att vi ska gå tillbaka lite till våran ursprungsfråga här. Vad tycker ni, så att säga? Finns det någon grupp som ska exkluderas från rätten till assistansersättning? Cecilia Blank, vad säger du? Den frågan vet jag inte om den rapporten ger ett underlag att svara på. Men dessvärre ser det så att när man tittar på att det är många, för det har ni ju sett, att det är många som får andra insatser av något slag. Men det är lite svårt att veta vad man ska göra med den kunskapen, för att vi förstår ju att det kan ju handla om några strötimmar som man får istället för ett dygnet runt behov som har tillgodosätts genom assistansersättning från Försäkringskassan tidigare. Jag har ju medlemmar i föreningen JAG som har också drabbats av detta och kanske då oftast på grund av att man har behov som då anses inte vara tillräckligt praktiska. Men där situationen är sån att man inte, alltså man har byggt upp sitt liv kring att man har personlig assistans, man har haft ett behov som har varit dygnet runt eller nästintill. Man har skaffat sin egen bostad, man har ett liv
Och när det här dras in då så blir man kommunens gisslan på ett sådant sätt att kommunen kanske beviljar några strötimmar i väntan på en omprövning eller någonting sånt som man ska klara livhanken. Sen vill kommunen egentligen att man flyttar till en gruppbostad. Och det är det här vi ser då, att man får en påtryckningar som är helt omänskliga. Där ett indraget, även om man så att säga fortfarande har LSS-insatser, man har sina några timmar för att klara sig, så blir det en slags, man försöker att liksom svälta ut de här personerna. Kommunen pekar på en gruppbostad, man är inte intresserad av en gruppbostad, man har redan en bostad, man har ett liv redan. Det är inte en gruppbostad man har ansökt om, utan man har ansökt om personlig assistans. Och för att liksom styra en dit så tvingas man genom att man får så få timmar av kommunen, man får tidsbegränsade beslut, 3 månader i taget, omöjligt att rekrytera eller att behålla personliga assistenter. Så att man snurper åt det så att man till slut inte har något annat val. Men i den här statistiken syns man ju bara som någon som har fortsatta LSS-insatser. Ja, kan man verkligen uttala sig i den här frågan så att säga utan att titta på omfattningen av de alternativa stödinsatserna som de här personerna har fått? En kort kommentar till det. Ja, jag vet inte om jag kan lämna en kort kommentar, men jag kan i alla fall svara på frågan. Och det är det att för det första, vi har ju som uppdrag att titta på systemet. Det betyder att inte vi tittar på enskilda fall. När vi tittar på ärenden så är det helt enkelt för att skapa oss en, ja, vi tittar på många ärenden för att skapa oss en bild, en bredare bild. Inte att titta på enskilda ärenden. Det gör ju att vi verkligen välkomnar STIDs rapport och alla andra rapporter som kan liksom hjälpa till att skapa en helhetsbild. Vår rapport är en pusselbit. Och att visa på att det finns stöd, det är en viktig pusselbit. Den här sammankopplingen av data från Försäkringskassan och Socialstyrelsen har tidigare inte gjorts. Och det som är styrkan med vår rapport, det är att vi faktiskt kan, att vi har data för precis alla som har fått assistansersättning eller som sökt om assistansersättning. Så ja, det korta svaret är att ja, vi tycker att vi bidrar med en viktig kunskap, men vi säger inte att det är all kunskap, utan självklart så är det bästa på en helhetsbild att även då få ett mått på antalet timmar och hur det förändras. Var det tidsbrist som gjorde att man inte kunde borra sig ner i de alternativa LSS-insatser som de här personerna har fått nu? Det enda vi inte har tittat på, det är alltså antal timmar, men alla enskilda LSS-insatser är ju med i rapporten. Det finns ju alla tabeller, både som andelar och som antal personer, så det finns ju med. Det finns med. Ja, det finns med. Men det här gör det lite extra intressant att få höra STIL nu presentera skuggrapporten. Varsågod. Vi har ju då gjort en kvalitativ studie, alltså en intervjustudie, just för att vi såg också det som har framkommit här i panelen, att det är inte möjligt att ge svar på omfattning av LSS-insatser från kommunerna eller kvaliteten av dem från datat ISF-rapport. Och då har vi jagat med ljus och lykta ändå, informanter. Det finns ganska många som har blivit, ingår i den här gruppen, att man inte anses uppfylla grundläggande behov, och då åker man ut från Försäkringskassan. Men den upplevelsen är också så pass traumatiserande för den enskilda individen, så det har varit svårt att få personer som har pratat med oss om hur deras situation ser ut om man upplever att man inte mäktar med det själv. Det är också en viktig fråga. Så vi har då 9 personer i vår rapport som är spridda över hela Sverige, som har olika typer av funktionaliteter och funktionsnedsättningar, och som också haft insatser som har sett ut på olika sätt som del av sin assistansersättning som Försäkringskassan. Men det vi har sett är ju också då att de här 2-årsomprövningarna, eller de här då förutsättningslösa prövningarna av rätten till assistans, har blivit mer och mer rättsosäkra. Man upplever sig som otroligt oskyddad i de här situationerna, när man upplever att handläggaren har en otrolig makt, som också gör att om det också då uppkommer felaktigheter i handläggningsprocessen, som ofta har hänt, att man bortser från intyg, man kanske inte kommer med rätt underlag till mötet fast den sökande har skickat in det och sådär, så känner man också att man inte är i stånd att påtala detta. Man sitter verkligen i knät.
på sin handläggare på det viset att man är så beroende av sin assistans så att man vill inte äventyra den på något vis. Och vi har ju också sett då att de insatser som man får från kommunen sen, de är inte likvärdiga den assistans som man har haft när man omfattats av Försäkringskassan. Och det har ju stor inverkan då som Jonas också har berättat här på vardagsliv, rörelsefrihet och att det är också sådana saker som att man får ta aktiva beslut om vilken typ av kläder man ska fortsätta ha på sig, vad man ska äta för mat, hur man ska ha det hemma. Man får väga hela tiden de här besluten mot en slags budget av assistans som är otroligt inskränkt. Och vi har också sett i vissa fall då så premierar man förvärvsarbete och säger att ja, men det är klart du ska ha rätt till att arbeta. I andra fall tar man inte med det och det handlar ju i grund och botten om kommunal ekonomi. Det gör ju att den enskilda medborgaren blir ju i en sådan beroendeställning till den kommunala ekonomin. Och det är den kommunala ekonomin som bestämmer medborgarens rätt till livskvalitet. Och vi har ju också då sett att det förändrar otroligt mycket i relationen mellan partners. Att då vara beroende till exempel av sin fru eller sådär. Och det är implicit ofta så att man menar att en partner då ska täcka upp för bristande assistans. Men också att man explicit från vissa kommuner har sagt att ja, nu faller det här på din maka eller makas omvårdnadsansvar. Alltså omyndiga inför sina föräldrar, flytta hem till sina föräldrar, inte kunna fortsätta med sitt vuxna liv som Cecilia också pratade om här. Och det gör ju också att man tänker inte på sina relationer som en medborgare som inte har ett behov av assistans. Men underhåller tanken om att ja, men om jag skulle skilja mig, skulle jag då få mer assistanstimmar? Om jag skulle flytta, hur skulle det bli då? Man tvingas att riva upp också sitt liv som man har byggt upp med sin assistans. Och vi ser också att det är 3 personer i vår rapport som i dagsläget är helt utan någon insats alls. De har inte blivit erbjudna LSS-insatser från sina kommuner. De har faktiskt inte heller av insatser från socialtjänstlagen. Och det är ju då personer som har haft ganska höga timtal i assistanstimmar när de har omfattats av Försäkringskassan. Så det handlar inte heller om att man har kunnat klara sig själv på något vis, utan det är ju personer som har haft 110-tals timmar i veckan i assistans från Försäkringskassan som nu är helt utan. Och det är ju någonting som är skrämmande och som också visar att i den här processen att då få tillbaka sin assistans eller att nå ut med sitt budskap, att kunna skriva liksom välarbetade överklagen och så handlar det också om socioekonomiskt kapital. Alltså ekonomiskt kapital men också vad vi kanske skulle kalla för klassrelaterade kunskaper. Alltså högre utbildning eller föräldrar som har högre utbildning eller så. Så det blir otroligt skiktande där vem som har möjlighet också att driva sin process på ett så sätt så att man kan få rätt och också hur väl man kan överkomma de brister som liksom uppstår i ens vardag. Det handlar också om vad man har för typ av arbete, om det premieras och så. Så det är absolut mycket oroande skulle jag säga. Och det är det som är, det är också, tycker jag, tacksamt att även ISF säger att det är det här man egentligen behöver veta, tänker jag, vad som händer i de här LSS-insatserna i kommunerna. Förlust av fullvärdigt medborgarskap. Absolut. Har just i uttryckt det. IFA, har ni någonting att säga om de här kommunala insatserna? Jag tycker att det som Kristin inne på, det är sånt som också bekräftas på våra medlemmar. Och jag tänker på om den frågan du ställde också från början. Ja, är det de personer med de mest omfattande funktionsnedsättningarna som också ska ha assistansersättning? Och ja, så är det ju. Men sen det som är frågan är också, var drar man gränsen och hur ser den gränsen ut? Och det talar jag också Stils rapporten om den här rättsosäkerheten som blir. Och i rapporten från ISF så kan man ju se att det har blivit förändrade bedömningar och att det har blivit förändrat angående personkrets, att det har skett förändringar kring grundläggande behov. Och det ser vi också
genom våra medlemmar. Och när man då börjar prata om den här rättsosäkerheten, där måste man ju ta tag i den. Och där vill vi få till en förändring, för att det ska vara så, det ska vara tydligare för personen. Man ska veta, har man rätt till det här eller har man inte? Och om man inte har rätt till det, så måste det givetvis finnas tillräckligt med stöd i alla fall som man kan få, som kan täcka upp de behov man har. Det ska inte vara så att man blir hänvisad till sina anhöriga eller att man måste ändra i sin livssituation så drastiskt som det skrivs på. Vad säger STIL om det? Är det hugget som stucket om det är en kommunal insats genom LSS eller om man får assistans, statlig assistansersättning? Alltså, det jag har märkt är det att ett beslut som mitt beslut kan vara helt olika beroende på vilken av de 287 kommunerna i landet jag skulle bo i. Och till och med i Stockholms stad, vilken stadsdel jag bor i. Vilket gör att jag vågar ju inte flytta heller ifrån min stadsdel i Stockholm. Därför att visserligen har jag fått ett dåligt beslut, men jag vet ju många som har fått ännu sämre beslut än vad jag har fått. Va? Så man sitter ju där igenom i kommun- och stadsdelsarrest. Sen måste jag också bara understryka att jag menar, det vi också har sett, det vi vet är ju att den personliga assistansen är en otroligt kostnadseffektiv reform. Att det här är en serviceform som är otroligt bra. Därför att dels ger den full frihet i att själv kunna leva ens liv. Och dels är den väldigt billig per timme. Va? Så att, och det är det man också vet i regering och riksdag. Alltså, många av de som har dubbelassistans skulle ju hamna på institutioner om man inte skulle ha sin dubbelassistans. Och det är ju mycket billigare för hela, om man nu pratar kostnadseffektivitet och sådana där saker. Och därför så sparar man ju då in på den gruppen då som jag tillhör, där familjen och andra nätverk får gå in istället för att arbeta. Men sen så är det ju naturligtvis, ISF säger några bra saker. Bland annat säger man ju att det finns en problematik där det finns så mycket olika administrativa enheter och sådär. Och där finns det ju någonting vi kan titta på, va? Alltså, deras mening är ju felformulerad. Det handlar inte om att man ska balansera vår delaktighet i förhållande till en ökad kostnadsutveckling. Utan det handlar ju om hur ska vi se till att alla människor kommer kunna ha en full delaktighet i samhället. Och hur hittar vi bra vägar för att kunna lösa det? Och där är ju STIL och jag och IPA gärna med i de diskussionerna för att prata om hur vi ska kunna utveckla det här fundamentet. Det vi har sett när vi tittar på det är ju att det finns många olika vägar att gå för att stärka den individuella rätten och rätten till personlig assistans. Men man ska alltid komma ihåg att personlig assistans som reform är en väldigt billig och bra reform. Och när det handlar om andra typer av reformer är de oftast dyrare och oftast sämre i kvalitet. Ja, personlig assistans är kostnadseffektivt. Och Jonas säger också att man istället ska försöka titta på hur man kan utveckla delaktigheten. Vill Inspektionen för socialförsäkringen säga någonting där eller? Att ambitionen måste vara att utveckla delaktigheten. Ja, som sagt, vi har lämnat den här rapporten till regeringen. Vi inväntar helt enkelt den här förställningen. Okej. Rättsosäkerheten och det kommunala självstyret. ISF har ju skrivit här i rapporten också att huvudmannaskapet kan vara en fråga. Tänker ni då att det här kan vara en bit på väg att lösa frågan om rättsosäkerhet? Att man förstatligar hela LSS eller assistansen? Ja, nu säger du väl inte riktigt det. Nej. Men ni nämner huvudmannaskapet i alla fall. Det gör vi i samband med att vi ser att det är många ansökningar som görs både hos kommunen och hos Försäkringskassan. Vilket ju leder liksom ofta till två parallella utredningar. I vissa fall så samordnar sig Försäkringskassan och kommunerna redan idag. Men vi tycker att det borde formaliseras på något sätt. Därför att det är onödiga resurser både för samhället men framförallt då för den person som kanske ingående måste redogöra för sina behov i två olika utredningar. Någon annan som har någon kommentar till det? Till den frågan om huvudmannaskapet?
Jonas. Jag vill bara säga att alltså grunden är inte att staten måste ta hand om individuella rättigheterna, för kommunerna klarar inte av att hantera det idag. Och det är väldigt tydligt också när vi pratar med SKL att det finns väldigt problematik i det. Samtidigt måste vi komma ihåg att det är kommunerna som utgör skyddsnätet. Och vi vet ju om det att staten kan hitta på en massa konstigheter som i det här fallet om folk blir av med assistansen. Och då måste det, alltså att vi då kan falla tillbaka och i alla fall få personlig assistans, det är ju, betyder ju oerhört mycket. Va? Men däremot så det som man ger sig inne på här med samkörning och mera ser det till helheten och att staten faktiskt tar ett huvud liksom grepp om de individuella rättigheterna i Sverige. Det tycker jag, det måste till. Cecilia. Så det fanns ju ganska tungt vägande skäl till varför man gjorde som man gjorde, så att säga. Problemet som uppstår är ju när, som du säger, kommunerna inte tar sitt ansvar. Så är det verkligen. Och det är naturligtvis så att oavsett var man drar gränsen mellan statens ansvar och kommunens ansvar, så kommer det att uppstå en skärningspunkt där det naturligtvis kommer att puttas ansvar fram och tillbaka. Så det, den problematiken kommer man säkert aldrig komma ifrån. Utan sen kan man ju fundera över då var det lämpligt att gränsen går. Men att ha en gräns mellan en huvudman som gör, som uppfyller sina skyldigheter eller uppfyller sitt ansvar och en huvudman som inte gör det, det kommer alltid vara problematiskt, så kan man ju säga. Ja, jag tänkte att vi kunde släppa in ett par publikfrågor här om det finns några sådana. Är det någon som har någon särskild fråga att ställa? Till någon i panelen? Ja, varsågod. Ja, du kan ta micken här, jag kommer med den till dig. Magnus Andersson kommer från Neuroförbundet. Ni skriver här i rapporten på sidan 93 om, när jag nämnt här också i samtalet, att 8 av 10 får minst en insats enligt LSS eller SOL året efter indragning. Och att hälften får personlig assistans enligt LSS. Men det är korrekt att vi vet ingenting om omfattningen då av antalet timmar om det nu är LSS det handlar om. Och en annan delfråga i det är att jag drar slutsatsen att man inte kan säga att personer får samma stöd som de hade med assistansersättning året efter, eftersom de inte kan ange hur stor hjälpen är. Ja, exakt. Vi har inte tittat på timmarna, och timmarna finns ju inte för hela tidsperioden. Men det finns de senaste, men det har vi inte hunnit med inom ramen för det här. Så det är någonting som vi ska titta på. Och det går inte att säga såklart om de är samma, för det är registerdata. Men då kan man inte dra slutsatsen att personer får i alla fall samma typ av hjälp som de hade innan i dag. Nej, det går den inte. Slutsatsen det kan man inte dra. Den kan vi aldrig göra med registerdata. Nej. Tack. Cecilia har en fråga. Jag blev lite överraskad när jag hörde att alltså materialet fanns, men jag valde att titta på just de siffrorna. Nej, det har inte funnits för hela tidsperioden. Nej, men så det var ju många andra siffror som inte gjorde heller. Men jag har inte tittat på de siffror som ni hade alltså i frågan om omfattningen. På timmarna? Ja. Nej, alltså det är personlig assistanstimmarna, det är ju inte samma data heller. Så att vi har, nej. Alltså det har ju bara funnits för ett par år. Och det här var ju ett, vi skulle kolla på liksom ändå från 2007 och 2004. Och det har inte funnits alls. Så att, och sen vet vi inte, vi har ju inte hunnit titta på det. Så därför vet vi heller inte exakt hur timmarna ser ut på Socialstyrelsen. För det är för varje kommun ska rapportera, medan Försäkringskassan har helheten, antal timmarna. Så det krävs ganska mycket för att kunna göra det. Ja, det krävs alltså att man går in och gör en bedömning av om kommunerna är jämförbara för att veta liksom vilka siffror man kan använda. Plus att det inte fanns för alla år. Så att... Ja, vad tror ni? Ska Inspektionen för socialförsäkringen få ett tilläggsuppdrag här då, att borra sig ner i de här uppgifterna för att ta reda på hur det ser ut med omfattningen? Jonas? Det är därför vi har gjort skuggrapporten, för vi såg ju redan från början att det här skulle inte komma med. Och vi kände ju det här är ju en alarmerande situation, det här måste ju åtgärdas från regering och riksdag. Och det har ju faktiskt i stort sett alla partier sagt att man vill göra. Så att vi vill ju inte ha några nya utredningar som kommer ta en massa tid, utan nu måste man ta ansvar. Och vi har också tagit fram det att alltså, skulle man lägga till några meningar i nya, till exempel att grundläggande behov ska ses
oavsett omfattning och kvalitet, alltså som sin helhet, så skulle man gå tillbaka till den situationen vi hade innan Försäkringskassan ändrade i november 2007. Och det skulle åtgärda den här akuta situationen. Så att vi menar ju på att det inte behövs till några nya långa utredningar två år till för detta. Nej, inga fler utredningar, och beslutsunderlaget är tillräckligt stilsrapport inkluderat, får vi säga då. Tycker vi, ja. Tycker ni? Bra. En publikfråga till. Det var en där nere. Det var Allan. Får man anse det som att ni rättade er själva på den inledande frågan ifall ni inte hade fått tiden att räcka till att utföra hela uppdraget, i och med att ni sa att data fanns på kommuntimmarna men att det skulle vara för omfattande att gräva sig ner i det? Som jag sa så har vi haft samråd med socialdepartementet för att specificera innehållet i rapporten. Och där så slogs det fast att det var faktiskt antal insatser som var det som främst efterfrågades. Så att i den bemärkelsen så har vi liksom besvarat uppdraget. Okay. Socialdepartementet ville alltså inte veta hur mycket timmar det rörde sig om. Det är det som är svaret. Det ville de säkert, men jag tror inte att de ville ge oss tilläggstid för det. Utan de ville att rapporten skulle publiceras enligt tidsplan. Då borde man ju highlighta det ganska hårt i alla diagrammen så att man inte tror att variablerna är likställda. Belysa i diagrammen att man inte har tittat på omfattningen. Alltså vi har tittat på omfattningen av hur många som har personlig assistans. Vi vet ju antal personer som har personlig assistans, antal personer som har ledsagarservice etc. Det finns ju. Det är bara det att antal timmar från de senaste åren, det är inte med. Men vi vet ju antal personerna, de är med överallt. Så att därför är ju liksom andel som har fått någonting efteråt, den är med. Så att... Men det låter ju här som att timmarna är ganska avgörande i den här frågan. Allan, sista ordet här nu då, så ska jag avsluta sen. Det är ungefär som att mäta hur många som överlevde vid tidpunkten som de drottade i vattnet från Titanic. Så, det är en ganska ointressant siffra. Tydligen inte den bedömning som socialdepartementet har gjort, vi kan säga. Nej, vi får alltså fortsätta diskussionen med socialdepartementet, politiker och lagstiftare. Panelen är nöjd, inget att tillägga. Tack så mycket. Tack ska ni ha, inspektionen, socialförsäkringen, Helena och Lena. Tack så mycket. Tack allihopa.